Då ska vi se här. I en rätvinklig triangel ABC så gäller att vinkeln B är rätt och tangens för A är lika med 1. Vad kan man då säga om triangeln A, B och C här? Och om vi då skriver här tangens för en vinkel V, det är lika med sedan motstående katet genom närliggande katet. Och om nu tangens för en vinkel är lika med 1 så betyder det ju att täljaren och nämnaren är lika stora. Så i det här fallet så kan vi skriva då att tangens A är lika med 1 betyder att kateterna är lika långa. Så om jag ritar upp den här triangeln så får jag följande. Jag ritar den åt det här hållet här. Ska vi se om vi får till det. Så ritar jag den där också. Där har jag 90 grader och så sammanbinder jag de här två. Så. Och det där är B. Och här har vi A, så kan vi kalla den här för C. Sådär. Och här så vet vi då att den här längden som är den motstående kateten till den här vinkeln och den närliggande kateten till den här vinkeln är lika långa. Så den där är lika lång som den. Så jag har alltså en likbent triangel. Så triangeln ABC är likbent. Sådär. Och då har vi så att eftersom den här triangeln är likbent så är också de här vinklarna lika stora. Så basvinklar i en likbent triangel är lika stora. Så vinkel C och vinkel A, så jag skriver vinkel A och vinkel B är båda. Och så måste vi klura ut hur långa de är. Ja, vinkelsumman i en triangel är 180 grader och om den är 90 grader så är det 90 grader kvar till de här båda vinklarna A och C tillsammans. Och är de lika stora, ja då blir båda hälften så stora, alltså då blir de 45 grader. Sådär. Det är väl ungefär det som vi kan klura ut utifrån att veta att tangens A är lika med 1.